den här killen, han skulle ut och hämta sin cykel i cykelstället där. Och så kom gärningsmannen springande förbi och skar han, och sen sprang han. Satt ju över den höger. Ja visst, så nu... Ja, jag sprang ut direkt. Gunnar sonen följde ihop, höll för ner på backen och försökte stoppa blödningen på honom. Så efter en stund så kom en busschaufför och frågade efter om han hade första hjälpenkudden i bussen. Det hade han, och han gick efter bussen, i bussen, den här kudden, och tog fram kompressor, så tryckte hela tiden på mannen. Först kom en räddningsbil från brandkåren då, och tog över mig då. Vad var han i för tillstånd när ambulansen kom till sist? Han hade jävligt ont, så han hade. Gick han till attack mot någon fler här vid pressbyrån, eller var det bara honom? Ja, förmodligen så var det en. Han sprang vidare och högg någon då kanske. Så var det en i själva butiken som de fick hjälp också. Men det var efteråt? Det var efteråt, tror jag. De stängde ner alltihopa här nu. Vi går eftermiddag. Hur känns det att bli vittne till något sånt här då? Ja, det är hemskt. Jag har gjort det också. Jag känner han så väl som det är.